Ja, vad är det vi ska göra här idag då? Kladdkaka med vit choklad. Kör vi på? Är det ett måste där eller? Nej, det är det väl inte. Men... det ska vara snyggt kanske. Hur många deciliter mjöl har du i? 1,5. En halv deciliter. Rörsocker. Hur luktar? Du kan visa. Så du luktar? Rätt mycket klyftan på dig. Ja. Smälta vit choklad i ett vattenbad. 200 gram har vi där. 100 gram smör. Mm. Och smör är ju som bekant lite godare än margarin. Can I have another piece of chocolate cake? Tammy Bacon's got a lot on her plate. Och nu har du alltså ställt av den här plattan så den inte blir för varm. Mm. Inte koka. Kör vi. Sen har vi det smälta smöret. Sådär. Det ser fett ut. Ser det fett ut? Det är ju gott. Mot salt. Och till nu ska vi ha i. Öppnar vi. Den här. 2 matskedar sirap och då får vi då 1 matsked, va? Gissar vi. Gissar jag. 2 matskedar och så är det gött. 3 ägg ska vi i här. Slänger vi det här i. And the sugar that dripped from the violins blow made the children go crazy for the whole. Can I have another piece of chocolate cake? Tammy Bacon must be losing her fate. Can I buy another cheap Picasso bag? Andy Warhol must be laughing in his grave. Dogs are on the road, we're all tempted fate. Cars are shooting by with no number plates. Here comes Mrs. Harry. Ja, och det där ska in i ugnen nu. Ja, nu kör vi. Mitt i ugnen. Nej, inte mitt i ugnen. 14 minuter till 17 minuter. Mm. Vänta på. Nu är det väldigt spännande. Ska tiden nästan ha varit ute. Och den är inte riktigt färdig. Aj då. Och vi smalnar den här för att den ska vara jättesnabbt. Inte ska stelna efteråt. Ser den god ut? Den ser ut. Mm, den ser smal ut. Varför tog jag den här för? Den är inte varm. Så. Vad är det för några rosor i den här? Har du hört den? Det här hittade jag på Ica. Det var... såg jätteroligt ut. Det händer. Kan man ju göra så. Jag känner för att... så kan man ju lägga det här på ett snyggt fat först kanske. Men nu gör ju inte vi det. Är det här det roligaste med att baka eller? Mm, kan vara så. Ser det bra? Det är att äta. Mm. Det är det. Mm, det blir massor med löv. Fram i krattan. Mm. Nu var det rolig. Den får, de får ingen som tar på det här nu. Se nu. Det gör ingen. Det här ska vara snyggt bra. Men du, det ser lite färglöst ut, hör du. Men vi planerar ju den här med lite grädde sen. Men det glass kan man ha. Den här är ju bara... ja, men den går ju brun. Jordbar tänkte jag, du skulle lämna den när jag la upp det. Så. Ja. Vi kör på den jättesny. Behöver inte ha förskärare till sånt här egentligen. Chocolate cake, Tammy Bacon's got a lot on her plate. Can I buy